sitter jag och väntar på att någon av oss ska komma på ett svar. Frågan är, vem av oss ska ringa? Telefonen eller jag? Det har jag undrat sen den 6 april. Det var då hon stack iväg. Hon sa jag stannar inte en dag till. Jag vet att jag var len när jag förbjöd henne att se på Falcon Crest. Visst borde hon fått ringa till sin mamma, fast hon bor i Bastuträsk. Jag tog nästan alla hennes pengar. Nu vet jag det var fel. Hon jobbade ändå 6 dagar i veckan. Hon snickrade panel. Jag vet jag var en drömmel. Vad jag ångrar att jag var så hård mot Gunnar. Jag var så hård mot Gunnar. Vad jag ångrar att jag var så hård.